Men spela svagt nu, spela svagt. Jag får ha en idé här. Det finns ju en svensk version på den här också. Som inte många kan. Okej. Ska vi se, vänta, jag har en idé här. Den handlar alltså om Kalle Moreus, den här. Ska vi se. När jag var 17 sa min far min vän, du ska spela i Orsa spillemän. Och jag ville vara riktigt cool, sket i nyckelharpan, börja spela fjol. I was born in Orsa kommun. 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 Välkommen, Kalle. Orsa kommun.